Stockholms dag med Rising Star. Och vilka låtar ska du sjunga idag? Yes. Och sen är ni med på? En dag. Ja. Ska det bli kul? Ja. Sätt på sådana. Är skriven av Ylva och Linda Persson och i år är den officiella låten för Stadsdockans dag. Premiären av låten skedde i fullsatt hus i slutet av april 2018. Åh! Oh.